allihop. Kärringar kommer in i en bas och ser en gubbar och en jävla björnkabel. Och så säger de så här, du ska sköja med, så säger, är det där falkon eller byggt? Ja, säger han, det finns en kran här eller du kan få smaka om du vill. Some broken. Bra, tack. Det var ändå. Some broken heart. Some memories never end. Some tears will never dry. Nej, på denna ställen, förstår ni. Det var på fabriken. Och killen, han var så jävla sur hela tiden så chefen gick fram till honom och sa, nu åker du hem och pippa frugan så kommer du hem tillbaka igen. Så ska vi se att du är på mycket bättre humör. Ja, sa killen, sa han brände iväg, han blev bort en timme så var han tillbaka. Ja, fan, nu mår jag mycket bättre, sa han. Åh fan, vad fint du bor. Vi tar en låt nu som ni kanske är med på riktigt. Gör det? Man hörde för fan. Jag sa hela tiden. Man är. Ja, men var med. Vad trevligt. Hur trevligt är det? Och det är svårt på vad det är. Och så jävla kallt som det är nu så tror jag att det blir drivvis och snö då. Jag förstår, killen, han gick till kyrka på söndagen och så skulle det bli psalm, så vi läsa på och skulle sjunga. Då såg han att kärringar framför hennes klänning var kröpa berava, så han skulle vara snäll och dra ut klänningen. Och då small det. Så han kom till över med ett blåöga. Så gick det veckor till. Kompisar frågade vad som hade hänt och han berättade allt detta. Så gick det veckor till. Och då kom han med bägge öga igen nu då. Vad hänt nu då? Jo, vi var i kyrka och skulle resta oss upp och skulle sjunga, sa han då. Samma kärring hamnade framför mig. Och då reste sig upp så såg jag att klänningen hängde rätt. Men jag visste hur du ville ha så jag tog honom och sjöng in skit. Du kan inte fan med så själv. Ja, det var inte rätt tonart i och för sig, men det var bra.
vi. Så kommer tjuren och hoppar på och kossar så det skrattar de ut. Då säger Pia, hur vet tjuren han ska be? Ja, säger Ränge, det känner han på lukta, så du. Jaha, säger hon, du är helt jävla tätt i näsan, förstår jag. Sista episoden. Killen förstår ni sätter och tittar på antagligen en skräckfilm. Han säger nej, stopp, din dumme jävel, bara en djur, gå inte in i kyrkan. För fan, bara en djur, gå inte in i kyrkan. Då skriker kärringen från köket. Vad tittar du på älskling? Vår andra loppsvideo. Nu ska vi köra allsång. Ja, vi ska träna på det nu. Den 25 och 6 så blir allsången här på kullen, hästkullen som ni kallar. Denna kåk har varit våran nu till många här får. Denna kåk har varit denna kåk har varit den har stått i vår sport. Men nu är det slut på det, för nu sätter vi fyra bort. Ja, det är slut på gamla tider, jag vet färdig inom bort. Du ska hela skriva, du ska hela skriva. Så jag tar man dig och stora tårar rullar på min kind. Det är slut på gamla tider, nu är fyra vinter. Och den liten, så är det. Som vilken tanke. Den har förlorat. Så har vi vänner som du har kär. Och då kommer att en svår grej här. Jag har klarat en gång. Jag tror det är 20 år sedan. Och det är så här. Det är inte kallt igen. Gitarren har jag haft. Den liten grabben har. Det är min allra bästa skatt. Och den vill jag ha. Jag min gitarr. Jag min gitarr. Det är jag min gitarr. Den gjorde den som jag har haft sedan länge sedan. Jag spelar, den spelar. Här är det sanna ord. Det finns länge. Den här åren ska jag köra på allsången sen här uppe på berget. Den 26 i Skärpe. Det var 25 i Skärpe var det, va? Sommar och sol. Har vinden och låta kaffebord. Sommar och sol. Det är inte så blåsa vi jord. Varje morgon när jag drar upp min rullgardin så kanske regnen bara öser mig. Då har jag hittat på en liten melodi som handlar om det bästa
Då ska du få en jävel nu så du är helt tyst. Sista halvsången. Det låter som gamla svarten, men det är fan inte. Tocka ordning ut i varna nu. Det glömmer jag mycket på. För det slåss så tror i fallen sju. Där är det så. Och morgon har kaffe och grisning består. Åh, ja, ja. Oh,